Jonas Hammar, solmjöl och smakfullt, måltidskreatör och jobbar även på Länsstyrelsen och sköter om representationen för landshövdingen, Liselott Hagberg. Okej Jonas, du är alltså en av två ansvariga kockar här på Gastronomiskt Forum i Nyköping. Ska vi vänta oss en spännande middag? Ja, det tycker jag absolut. Vi har ju, dels för att släppa lite på trycket ifrån våra axlar, så har vi ju samt för att sporra till vidare samtal, så har vi valt en liten annorlunda måltidsordning idag. Så vi kommer ju göra ett 30-tal olika rätter som kommer gå på fat direkt till borden. Så det tror jag kommer bli väldigt spännande. Har du fått in några olika bra råvaror runt från landet? Det har ju varit en sån här fantastisk råvarutävling här under hösten, Matverk. Och vi kan ju stolt säga att vi har råvaror ifrån alla deltävlingar i hela landet med under dagen här som vi bjuder på. Så att det är fantastiskt spännande och en stor spännvidd på produkter som är väldigt kul att jobba med. Ligger ni bra till inför middagen? Vi ligger väldigt bra till. Kolla, det ser jag. Kockarna börjar ordna in sig här i grupperna och jag tycker det ser väldigt bra ut. Vi har kompetenta treer här ifrån restaurangskolan här i Nyköping och de är väldigt duktiga. Vi är väldigt imponerade än så länge av vad vi har sett av dem. Så ett gott arbete gör de. Du säger 30 olika smaker, rätter. Vilken rätt skulle du säga att det här tycker jag skulle jag vilja bli bjuden på utav alla de här 30? Måste välja en. Ja, då måste jag titta lite i min fusklapp egentligen vilken jag skulle välja som ja, det är ju frågan vilken man skulle gå på en sån här. Jag får ta något som Staffan har gjort. Jag vet han har gjort väldigt goda oxsvanskroketter, så att jag får ta dem då. Friterade oxsvanskroketter. Det är en sån här gammal klassiker som man gjorde förr i tiden när man tog hand om resterna. Man kokade en bechamel, en rätt styv bechamel, och sen blandade man ner vad helst man hade. Fiskrester, köttrester, vad som egentligen. Någon grönsak, panerade och friterade. En fantastisk resträtt som man borde använda mer idag. Det ser vi fram emot. Tack snälla Jonas. Du får gå skynda på nu så vi får någon middag kväll. Ja, det ska jag göra. Tack, hej.